Sverige blev lite chockade. Men mer utåt, Europa runt Europa och världen runt, så blev det lite mer förståndligt att inse sanningen. Och de accepterar nog mer tv-serien än vad Sverige gjorde. Det kändes så i alla fall, med tanke på att det blev lite blandade recensioner i Sverige, för att de vill inte komma ut med det som händer då. Att politiker är fifflare. Det finns vissa politiker som jag håller på med. Det var en stor mytningsskandal i Göteborg till exempel. Och det var det som var så bra, att vi fick fram det. Oskar Söderlund, väldigt bra manusförfattare. Och Johan tog fram den här amerikanska touchen och det här mörka verkligen, som är sannhetsbaserat. Så ettor och nollor, finns mycket kärlek och mycket hat och mycket fakta faktiskt, som en viss del kan känna igen sig på. Och det är det vi försökte göra med den här tv-serien, att få fram reality. För det är ju sannhetsbaserad historia också, kan man säga. Det fick också polis när du var med Gustav Skarsgård, inte sant? Jo, ja, det var roligt. Det var faktiskt galet. Jag och Gustav Skarsgård, vi rekade lite. Vi tog lite runda runt olika gettosområden i Göteborg. Och så Gustav har ju raka tubbe och tugga tuggummi. Och så har vi en svart Volvo XC90, en Jeep, och kör runt. Och jag har mitt skägg och ser helt katastrof ut. Och då åker polisen förbi och ser oss peka och hålla på. Och då tog de oss. Och vi försökte ju säga allt till dem, men de trodde inte på oss. Sen frågar han bara, men jag känner igen dig, till Gustav. Ja, men det kan bero på att det är jag som är Gustav Skarsgård. Han bara, vet vad? Förlåt att vi stör dig, fortsätt jobba. Så det var lite så här roligt. Så många sådana incidenter hände faktiskt. Okej. Okay. Och vad är det med stockholmare på hela filmen då? Alltså, det är bara en liten kärlekshablom. Stockholmare, göteborgare. Stockholm är ju huvudstad, Göteborg är näst störst. Och det är en liten tävling där, men det är kärlek, det är kärlek. Jag tror det är kärlek, hat. Du vet, fotboll och... Du är fotbollare när du började karriären. Ja, jag började som fotbollsspelare och tyvärr så hamnade jag i en motorcykelolycka. Sen var jag tvungen att hitta någonting som passade min fotbollsenergi. Och jag sökte, jag jobbade i Volvo. Det var inte riktigt jag. Jag jobbade som skosäljare, jag var jätteduktig säljare. Men till slut så fick jag träffa en regissör som heter Agneta Fagerström. Och hon höll på med Peter Byrå och skrev ett manus som... där tv-serien heter Kniven i Etta, 2004 var detta. Och då började jag jobba med henne som manuskonsult och hämtade lite stories, research i olika områden i Göteborg och så vidare. Och det var där allt började då. Då fick jag en liten roll, eller en hyfsat stor roll, en liten gangsterroll. Så sen började jag, sen fann jag någonting i det där. För det slog mig en dag när jag såg på en, satt på en svensk film och tyckte den en karaktär där var så katastrofdålig. Och så sa jag till min kompis, det här kan jag göra bättre än han. Han bara, Said, prova det här. Kom igen, det är klart du ska prova. Och så när jag började, då fick jag roller efter roller. Då till slut kände jag, det är det här jag vill göra. Skådespel och manuskonsult. Det är roligt att jobba med manusfattare, bygga. Det är som att föda upp ett barn tillsammans med sin fru. Så som med manusfattare då, i vilket fall. Man har en bra cooperation med varandra, bygger upp en story. Ah, okej. Okay. Man blir lite stolt faktiskt när man ser att äntligen, för det är inte lätt. Folk tror att det är lätt, det har varit tufft. Det finns risk att du kan bli hotad, mordhotad. Det finns vissa folk som tar det fel eftersom de kan tro att du är informatör. Det var så roligt till exempel när jag och Johan Renck och Oskar Söderlund, manusförfattaren, och Christer Nilsson som är producent för den här tv-serien Ettor och Nollor. Vi var rekare och gjorde lite research i ett område i Göteborg, ett litet gettoområde. Och där står jag längst upp och pekar, där händer det så, där händer det så, där är det så, där är det så. Och då går massa kids, typ 18-19-åringar, lite gangstrar. Vad fan? Säg det här med massa poliser. Christer är lång, han är typ nästan 2 meter lång och han ser ut som en riktig polis. Så de bara, Säg, stå och pekar, är han med efterlyst eller håller han på att tjalla på alla oss?
Så jag fick förklara mig och säga till dem att nej, det stämmer inte grabbar. Jag jobbar med en tv-serie och sådär. Och sen att hämta sanningen, inte heller lätt. Du ska ju hämta... Oscar har ju fått själva idén från en artikel han läste om. Ett brott, ett stort bankskimmingsbrott som hände för några år sedan. Som han la som en förebyggande grund för manuset. Och därefter så presenterar Joel Kinnaman mig och han tillsammans, som är också som är skådespelare, vet du. Så alla vi är goda vänner, så genom den vägen började jag och Oskar lära känna varandra väldigt bra. Och vi hade ett tätt samarbete i nästan 3 år. Och ja, 3 år. Så det är inte lätt, det har inte alls varit lätt. Och Oskar ger mig uppdrag och han och jag bollar med varandra och bygger upp det här tillsammans. Och sen kom Johan in i bilden och gjorde det magiska. Och gjorde också på sitt sätt med manuset och studio. Han och Oskar hade ett tätt samarbete också. Så alla har gjort ett fantastiskt jobb. Gustav Skarsgård, fantastisk skådespelare. Mattias Varella, fantastisk. Liv Mjöns, Sebastian. Eller Jonathan menar jag. Men kameramannen, kamerakvinna. Alla har verkligen... alla i hela produktionen har faktiskt gjort ett... Vi var som en stor familj. Ja, verkligen. Men hur tycker du, varför kan man inte spela filmer som denna som gör HBO i Sverige? Varför det? Jag tror att Sverige börjar klättra nu. Nu börjar man märka att Sverige börjar våga tämja på gränserna. Det är sånt här jag hatar, att alltid, jag som invandrare till exempel, jag är född i Sverige. Ja. Har marokkansk och mauritansk pådrå. När jag är i Marokko, då är jag svenne. När jag är i Sverige, då är jag en blatte. Och det är typiska typecasting att jag alltid får spela bad guy. Och nu har äntligen det börjat öppna upp sig för mig. Att jag får spela polis, jag får spela kriminell. Variera, det är så en skådespelare ska känna. Inte hela tiden vara lite lätt och vara typecastad hela tiden. Så det känns skönt också att kunna jobba då med manusförfattare och hitta en grund tillsammans. Kanske till med... prata om vilka roller kanske man kan, man har större chans också att diskutera vad som passar bäst i den karaktären, att inte man alltid hamnar i typecasting. Och jag och Oskar Söderlund har fortsatt samarbete nu, vi håller på med en dansk produktion, en dansk serie, mer än så får jag säga, så jobbar vi med en bok också. Och Johan Renck kunde tyvärr inte vara här eftersom han håller på och rekar med en annan film. Och jag tycker ju det har varit en väldigt spännande resa och jobbat ihop med de här stora som Johan Renck, Gustav Skarsgård, Mattias, Oscar och resten av gänget. Att, som mig, som skådespelare och som manuskonsult, bara ser det där, speciellt med Johan Renck. Han tog fram ett lugn i mig som skådespelare, jobbade med mig bra dialog, blick till allting, mycket kärlek, skojade mycket, han hade kontroll över allt hela tiden. Så det var, hoppas få jobba med han igen, för han förstod mig som skådespelare mycket och som person. Jag visste att det fanns mycket, som sagt, en fotbollsspelare, du kan aldrig veta hur du har han. Och det är som en skådespelare, så han kunde ta fram många sidor som inte vanliga svenskar vågar göra. Han vågar ta fram det här, den här energin. Eftersom jag är en blandras. Tack så mycket. Tack så mycket.